Tokyo Express. It is now closes for on Friday. Jag ser att de flesta har med sig skidorna. Ja, det är ju inte så konstigt på grund av att det är ju skidtävling. Så det får man ju respektera. Vi har amatörerna. Och så har vi proffsen. Proffsen. Ja, de har ju skidorna på plats. Så man behöver inte släppa runt på dem själv utan man bara hämtar ut skidorna. Jag har ju mitt stall som har gjort ordning mina skidor i natt. Så nu har jag förmodligen den bästa av alla som går att få.